Yes, Silver, nu är vi från Stockholm. Yeah, lite deep shit, så känner mig lite ensam, så ska skriva lite kärlek till familj och sånt. Yep. Lyssna. Djävulen är här igen, jag hoppas alla lyssnar. Här är Vasastaden i kvällens mörka tystnad. Jag saknar min familj. Jag menar Anna och min pappa. Sen går vi tillbaks när jag bråkar med min mamma. Jag vet att det är fel och att jag älskar henne. Hon tänder mina ljus när vi käkar mat på helger. Det är klart att det är ont, har inte några vänner. Men detta var det enda rätta, det är så jag känner. Och jag vänder på alla tankar och känslor för att passa in i hjärtat det bränner. Klart att jag mår bra, lever här i smeten. Jag jobbar och står vis som ett barn när det leker. Det hade varit bättre om jag hade någon att hänga med. Men faktum är ju det, jag känner inte någon jävel här. Jag vrider och vänder, dagarna till ända. Pengar slängs iväg och jag är utelämnad. Har en lägenhet och tjänar lite pengar. Men vad betyder det mot kärleken där hemma? Jag vrider och vänder, dagarna till ända. Pengar slängs iväg och jag är utelämnad. Har en lägenhet och tjänar lite pengar. Men vad betyder det mot kärleken där hemma? Kicka lite snabbt om kärleken där hemma. Med alla gamla vänner och bitches i sängar. Tillbaka till dramat, min syster, hur mår du? Går du i skolan? Du ska plugga hårt nu. Du är den enda ängen jag kan älska. Vi tror på drivkraft. Du är den bästa. Jag vandrar framåt en månad i taget. Betalar min hyra och lever i bara. Ja, till alla drömma. Jag älskar allihopa, vänner och familj och allting. Och det är klart jag saknar er. Men ta hand om er. Kommer snart här. Tja. Jag vrider och vänder, dagarna till ända. Pengar slängs iväg och jag är utelämnad. Har en lägenhet och tjänar lite pengar. Men vad betyder det mot kärleken där hemma? Jag vrider och